Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Freddes Retro Gaming och Final Fantasy Mystic Quest. Som ni ser här så ser saker lite annorlunda ut nu när vi har besegrat här i skolan. Det är tinat, nu är det grönt och det är vatten och det är fint. Och titta, mycket blommor och gulligt. Alltså, what's in here? Spencer's place. Spencer, hello. Det känns som en väldigt invecklad grottsystem finnas under en liten by, men ja, ja. Det måste också vara jobbigt att gå hela den här vägen bara för att ta sig hem kvällarna. Spencer. Arson melted. How did it happen? Phoebe and I are towards Crystal Waterlight. You're the High Prophecy. Okay. The shield has found its owner. Shield used by night and day gone by. Captain Mac found it. I've heard that name before. He had been setting a prophecy on his way back from doing research. The lake dried up and the ship ended up in a rock ledge. That's no problem. If we dig from here, we'll be able to reach the ship. Here's the key. Arson. Okay. Fire burst from having some strong earthquakes lately. Hint, hint. Okay. That was it. Ningo deed nest noob. Säkert inte vara viktig för vår framtida quest. Nej. Här borta. Ingenting här borta. Okej. Okay. Då går vi väl in igen. Hela vägen upp igen. Jag känner som att det gick fortare den här gången. På något vis. Hur skulle du veta det? Har du varit uppe? Det är fullt monster, vet du. What do we have with a steel helm? Jag kan inte använda det.
move. Jaha, då är väl färdig här inte. To the focus tower! Men då gör vi inte samma väg som vi gjorde tidigare. Utan vi går den här vägen. Vi ska se, har jag redan slagit lite i förväg. Jag kan inte gå ännu. Anyway, seek room in Fireburg. What's this statue for? Open. I found the Venus Shield. Hooray! What does that do? Extra defense power, I guess. Oh, we'd have moved. Blind control. Att det måste gå ut och gå runt kanske? Se, vad finns här borta? Blizzard, yay! More magic for me! Praktiskt att jag får Blizzard precis innan jag ger mig till vulkanstaden. Nästan som att det är menat då, alltså. It opened! Fuck with that. Well, whatever. Yay! Progress! Whee! Let's go, I need to ask him. More battlefields! Oh, better for a new battle. Okay, so. Tre stycken battlefields på rocken. Yay! Lite XP, lite guld och Libra Crest.
här stycken. Så vi kan teleportera på de rutorna också, hurray! Spegeln hittade jag också på väg ut ur ispyramiden tidigare. Den tillåter mig visst att se fiendernas motvilja. Så, oops. Well, whatever. Oftast var det ganska enkelt att förutse vad de var ändå. Och jag har också fått en spel som heter Exit, som gör att jag kan ta mig ut ur dungeon 3. Så, nu ska vi ge oss in till Fireburg. Också väldigt originellt namn för en stad som befinner sig vid vulkan. Master of Lockpicking. There are tons of monsters after the night indoors. Okay. Oh, buy my metal axe for 500 gips. Okay. I'll prepare for the battle axe. I've had to do in 3-6. Oh, whatever. Maybe there was less. Ah, so we're back here again. That's handy. I guess. I don't know if I'm going to have to go back here again. Which we, in fact, we must do if we're going to get the boat then. Stone! No, I didn't. The master says, see, the master just threw the glass in the volcano. Okay. You're just pointing standards. How about some explosives? Spring glada gamla gubbar. Who are you? Okay, I see now. So my husband, Arian, climbed it with his friend. His buddy freaked out, ran home, and locked himself in. All this keeping us from saving Arian. Okay. Do a character design. You're Reuben, huh? Have you heard about the crystal fire? I can't deal with that now. I gotta help Dad. What? Let me help you. He's stuck behind a boulder. There'd be no problem if we had a mega grenade, but only Dad's friend can use them. Where's the guy's house? Somebody shut himself in. We'll pay him a visit anyway. Come on. Yay, Reuben. Rockkonsert i stan. Här var som seeds. Det ser sådana små ställer magi, det är bra. Utav 10. Så. Okej. Ho! Hi! Ha! Har vi fått här uppe? Här är vi. Jag ser ju en kid. Ja, det är Tristan. Sure, why not? Okay. Whee! Dancing, there you go. Alright then. Faktiskt har ett hus som man måste använda klätterklubb för att ta sig till. It's locked! Spränger det? The house in the pit, but the guy wouldn't let us in. He wouldn't.
Take this. Okay. Master of unlocking, I guess. Händer inte han gjort det här var jag står då. Hallå, bryt oss in i ditt hus nu. I read when I saw the mountains in the volcano a huge boulder fell and trapped Arion. I'm the maker today to free him. How do you use one? Just throw it! Count to three! And throw it. Learn to use mega grenade. Go through the abandoned mine to reach the boulder. Okay. Tinkrist. Okej, klart. Och som belöning för den sista battlefielden fick jag Thunder! Huzza, första wizard spell. Jo, då går vi till The Mine. Och se vad vi hittar här för kul. Jag får inte. Mermies! Oh no. Zombies, actually. Not like mummies. Whatever. Kill them. Oh, Ruben, you're so strong! Oh, that's not good. Här var det absolut ingenting! Strike first, already. No, Ruben. What are you doing? Ah, Ruben! Bye! Oh! Fuck you, Ruben! Thank you.
lizards. Blizzard lizard. Oh, it's a happy, happy snowman. Oh, and there's nothing here. Oh, good. Tack för det spel, det var trevligt. Inte ens en liten skräpgist med cure potions eller något. Red cap. Ska det hända, ska den kallas för någon byttehatt då? Oh no. Oh no. Ruben, don't be a stupid. Okej. Okay. Oh, rainbow. Oh, this is good. Oh, this is peachy. Oh, stop with the confuse, you motherfucker! Okay. That works, I guess. Ruben, why? Oh, good. Okay, good. Whatever. Take it. Let's confuse. Skellyman. Skelett. Redbone. Döp de här finerna egentligen. Ett skelett med röda ben. Jag kallar det för rödben. Varför kan alla jävla fiender confusa? Vill jag verkligen så svårt här för det här? Strike first, yes. Come on, Ruben. Get your shit together, man. Explosives. Vad fan var det ingenting alls här heller? Why? Oh. This makes me not happy. Thank you.
höjna. That's totally not worth it. Fuck that noise! Where am I going? Vi byggde den här gruvan. Två måste jag få. Okej. Kanske någonting viktigt då, så har man gift. Shit! Zombie mummies. Right, right. Over here, but ooh, in the road system. Hey, can you do me this once again, school? Rainbow, you did a thing. Charm Claw, sweet! Bättre klo! Att den gjorde en övergiven gruva är det ingen som vet, men den är min nu i alla fall. Dit kan jag inte gå. Så får vi ner oss här. Wee! Oh no, more zombies! No, not Reuben. Ah, better to solve it. Blizzard! Ow. Oh, that hurts. Oh, that hurts a lot. Ow.
Au. Okay. Rainbow Four of our cure duty. No! Full fire. Ow. Fire bad. Fire very bad. Ow. Ah! Sleep. No, not sleep. I'm hitting his card, Alpha. Oh god, the fire. Oh god. Whew. Yay, we did it. Older. Dad, stand back! Jeff, that's... Oh, whatever. Oh god, hope I sing way back then. We did it! I knew you'd save me. Please head back to Mom. And you two be careful. Let's return to Fireberg. Okay. Se vad som finns här nere också. Ja, då går vägen tillbaka. Ja, då följer vi den vägen tillbaka, då säger jag. Jag ska börja så här först. Jag kan se ut. Så, vi måste åka hit. Där sen. Jag tror det här är ett bra ställe att avsluta faktiskt, så vi fortsätter med Rainbows äventyr nästa gång på Freddes Retro Gaming. Så på vårt dedikerade avsnitt till den nyligen avlidna Satoru Iwata. Vi kommer att länge minnas sina insatser för Nintendo och gaming i allmänhet. Adjö på den.